What's up, guys? Buns here. Idag är det Johns födelsedag, så det är isfri nice och vi ska fira honom. När vi slutade skolan så köpte jag lite saker till han. Och sen så vet det, så ska vi fira honom nu och käka ute på Shop Shop med fyra andra, så det blir isfri nice. Och jag tänkte vlogga lite, så det blir nice för mig och er såklart, men då ses vi när vi är på shoppen. Tja hörni, nu ska vi möta Arvid, John och Nico på Donke vid Brannplan. Sen ska vi ta bussen till Brann Blocks och käka på Shop Shop. Så det blir svin nice. Och sen så, ja, vet du, uppdaterar när vi är på Donke. Tjena allesammans, nu är vi på Brannplan på Donken. Snart ska vi ta bussen, jag tror det är 509 mot Danderyds sjukhus till Brann Blocks. Smältvägen. Det heter det. Och där ska vi gå till Shop Shop. Tjacka. What's up, guys? Vi är nu på väg till Shop Shop på bussen. Vi gick precis från Brommaplan. Och ja, det är helt chill. Vi är också med Theo nu. Alltså, ja, vi är alla på väg nu, så nice. Smakar lika dum. Nu har vi precis käkat klart. Jag, Nico och John, Theo och Arvid och käka. Så jävla fucking gott. Bro, kolla hur mycket mat han är. Han är fan tjock. Yo, what's up guys? Welcome back to How Much Is Your Måltid. Okej. Här med sås från Shop Shop. Den var gratis när man köpte den här. Den kostade 19 kronor från Shop Shop. Lyckokaka. Så jag får lycka gratis när man köper den här. Tack så mycket. En single helt enkelt, för jag bara fort som fan. Jag kommer dö, alltså helt ärligt. Jag kommer fan avlida på flicken. Vill du ha mer här? 100 spänn allt det här. Plus den här kostar 19 kronor. 119 kronor. Jag har en dricka, den kommer. Oj, varför har du en skål? Går där. Varför har du en extra skål, Arvin? Där är min slopp. Jag fick fel. Jag skulle ha en friterat ris. Jag fick chow mein. Så du gick ner och klagade. Jag började slåss för det. Och så fick jag den här. Vad heller vill jag ha? Fyllde med ris. Jag fyllde med grönsaker för jag är allergisk mot allt som är nyttigt. Ja, det kan jag. Nej. Vad gör du? Det var ju på den angeln. Ja, alltså han bad om det. Vad gör du? Det var på den angeln, vad fan tror du? Så om ni inte förstod det där, så vet du, Nico och Arvid höll på och lite fäktas, lite fight och allt sånt där. Och jag skulle såhär trycka emot koppen och fick jag ta den. Och han höll emot. Men han, jag tryckte så här hårt och så, han bara, han släppte den här med mening. Jag släppte inte, jag kunde inte hålla i den. Och så tryckte jag och så bara kom den rakt på koppen och så bara flög allting över den här guaben här, vad är det här? Guaben över där, yes. Men i alla fall, vi har precis käkat klart från Shop Shop och vi är på väg till bussen nu för att åka hem till våra hus. Oss själva. Tja vloggen. Vi håller på att gå hem nu, eller åka hem med, vet du det. Vi ska ta tvärbanan mot spårvagnen, alltså mot Cykla Udde. Nej, Cykla bara. Den går vi då om 7 minuter skulle jag vilja säga. Klockan är så mycket som 19.52. Sen går klockan. Ja, den går ju då. Jag har inga pengar på mitt kort, fuck. 59. Så är det. Ja, jag går ju då i middelgrupp i skolan då, så att säga. Nej, men vi åker ju dit. Sen åker jag och John och han. Jag vet inte riktigt vad han heter, jag kommer inte ihåg. Jag har inte känt honom så länge. Ska du åka till buss till Brommaplan? Ja, och han till Brommaplan. Han tar 12:an till Höglandstorget.
Sen går han hem. Och är du hörd? Ja, det får ni gå med honom. Fortsätt med honom. Jag får passa till dig. Ja, och sen så... så går ni då till... och vi tar bussen hem. Och han, han tar också bussen hem. Och, alltså inte han, men han. Ja, så. Och han tar, fortsätter med tuben mot... Han fortsätter med tuben mot... vad heter det? Absolut inte. Absolut. Nej, jag lovar på allt jag har. Hässelbygård. Mamma stöd inte jag. Walla, det är inte jag. Mamma stöd inte jag. Du behöver bara säga att... Ja, det är inte jag. Mm, det är inte anklag vi. Inte mig! Ja. Så då blir det Hässelbygård och så går han hem. Va? Nico, han sa... Kaxig! Se walla ha! Nico, jag ber dig. Kaxig eller? Det är din magdum. Hon sa att det är det där. Fast finns det ju det skit. Men det var inte vi. Jag bara anklagade mig. Hon bara, alltså du är kaxig. Jag bara, oh shit. Ja, i alla fall, vi ses när jag är hemma. Du får skälla dig själv i din själ. Känner ni, nu är jag hemma. Och jag har typ kollat på YouTube och kollat på film i typ 3 timmar. Ja, i alla fall, nu ska jag sova. Jag var svintrött. Och ja... Imorgon är lördag, så det blir ju svinnice. Jag kan kanske träffa några och bara ha nice. Så därför slutar jag prenumerera, gilla och allt sånt. Så ses vi.